Jag har lagt märke till något märkligt när det kommer till tid. Alltså den tiden som är just nu. Man är aldrig riktigt nöjd med den. Det är som att man alltid väntar på något annat. På vintern är det för kallt och man längtar efter sommaren. Och på sommaren är det för varmt och man letar efter skugga. Nu ska jag läsa ett bibelord som handlar om det här. I Predikaren kapitel 3. Allt har sin tid. Allt som sker under himlen har sin stund. Födas har sin tid och dö har sin tid. Plantera har sin tid och rycka upp det som planteras har sin tid. Dräpa har sin tid och hela har sin tid. Bryta ner har sin tid och bygga upp har sin tid. Och så fortsätter predikaren denna sång om att allt har sin tid och vår tid är nu. Jag skulle vilja utmana dig till att leva nu. Kanske har du just i den här tiden överskott på ensamhet. Och det känns bara ensamt och tråkigt. Men jag tror att det kommer komma en annan tid. Då vi får mötas och vi får fler och fler och mer intryck igen. Om det är möjligt, njut av den här tiden. Några av er har mer än någonsin. Njut av det. Det finns de som önskade att de hade mer att göra. Tänk om vi kunde leva lite mer utefter vad predikaren säger. Att allt har sin tid. Och vår tid, den är nu. Gör det bästa du kan av din tid idag. Gud välsigne dig.